Hej Maria Kosinen, du är legitimerad biomedicinsk analytiker. Vad är det du ska göra här idag? Vi ska ta ett kapillärprov och analysen är hemoglobin eller HB. Just det. HB, det är blodvärdet, eller hur? Absolut, ja. Varsågod och börja. Ja, tack. Och då har jag naturligtvis frågat om personnummer och namn och det här först innan jag har tagit mina prover. Ja. Då plockar jag fram lite grejer först. Förbereder. Och man tar alltid dubbelprover när man tar kapillära HB. Och det är för att det är inte så säkert att ta det. Bara enkelprov, det säger inte så mycket. Så, ska vi ta en lansett också. Och det är säkerhetslansetter vi använder. Så, då får jag låna en hand. Och det som är viktigt först och främst är att man har en varm hand när man sticker kapillärt. Och sen att man torkar av. Så får du torka lite grann, annars kan det svida lite. Och sen stasar vi åt. Och trycker till. Sen är det viktigt att man torkar bort 3 stycken lingonstora droppar. Och det är för att om man tar på den första droppen så blir det falskt för låga HB. Tar man på bloddroppet 2 och 3 då blir det falskt för höga. För första då får man mest vävnadsvätska. Och sen ska droppen ligga kvar här nu på fingret. Och att det är en tillräckligt stor droppe också så det blir i ett enda drag. Så ska man alltid torka av med. Och sen tar man bort den droppen. Och torka den. Så får du trycka lite grann där med tummen. Så ska vi analysera. Och de här dubbelproverna nu får inte skilja mer än 8 gram per liter som enheten är. För då kan man inte säga att resultatet är okej. Maria, vad är fördelen med att du som biomedicinsk analytiker tar det här provet? Jag ser ju helheten. Jag vet ju vad som kan gå fel om det är så att proverna blir tokiga. Så vet jag ju att det kanske var för att jag hade för kall hand. Det kan vara att jag inte torkade bort tillräckligt många droppar. Att jag har det här laborerande tänket. Och inte bara att jag ser ett analysresultat utan att jag ser helheten. Får vi se vad det blir för någonting här nu då. Det tar en liten stund. Det är väntans tider. Det här, Erik, är ju en man i sina bästa dagar. Vad har vi att förvänta oss för HB-värde? Ja, emellan 134 och upp till 100, från 134 upp till 170 får en man ligga på. Det är en stor spridning. Ja, nu ska vi se. Vad hade vi? 160. Nu skiljer det 7. Då tar man medelvärdet på det. Och vi har inga halver utan vi har bara, så det blir 156 eller 157. Alltså det var man. Vilken skola man har gått på. Och det var väl ett helt okej värde? Helt okej värde. Så att du, nu är det ju så här också att ett HB-värde säger inte allting heller. Hur dina järndepåer till exempel ser ut. Men det ser helt okej ut. Det är innanför referensområdena. Mm. Ja, och jag vet hur sticket har gått till här nu och att allting är som det ska vara. Mm. Tack så jättemycket Maria. Ja, tack så mycket själv.